en kvinna i röd vinterjacka och mössa i ett öppet vinterlandskap. Skidstavar i händerna. Hej, jag heter Maria. Jag har en synnedsättning som gör att jag ungefär ser den knappt den översta raden på en syntavla. Vilket motsvarar ungefär 5-8%. Jag har alltid tränat. Jag älskar att träna. Så ofta jag kan. Har ju spelat goalball tidigare och nu sen jag flyttade upp till Östersund, Jämtland, så försöker jag åka lite skidor på vintern och sen springer jag väldigt mycket. Maria åker skidor förbi kameran. Hon har en röd jacka och en reflexväst med texten synskadad på ryggen. Varför det är bra att ha väst när man är ute och åker om man ser dåligt? Det är ju för att göra framförallt andra observanta att man ser dåligt. Så att skulle man stå i vägen i spåret, inte hinna kliva åt sidan om det kommer någon, så får andra lite mer förståelse för att man faktiskt kanske inte ser. Det kan vara skönt att ha en väst då, som faktiskt visar att man ser dåligt. Jag vill bara tipsa om att det finns något som heter Fritidsbanken där man kan låna både skidor och stavar och pjäxor och vinterutrustning om man vill testa på att åka skidor fast man inte har någon egen utrustning. Det finns tydligen sådana här västar också att låna. Så har man ingen egen väst där det står synskadad eller ledsagarväst så finns det att låna där också. En sån här väst kan ju faktiskt vara som en extra trygghet, både för sig själv och andra. Och kan ju vara det som krävs för att man ska våga komma ut och åka skidor i spåret. Två personer har reflexvästar med texten, ledsagare respektive synskada, tryckt på ryggen.